som in statsborgarrådet Ilmar Reepalu att det ska bli lättare att utvisa kriminella invandrare. Han vill också att det ska bli lättare att bli svensk medborgare, men då ska det bara vara på prov. Jag tycker så här, det är klart att vi ska ta in och se om de klarar av den svenska kulturen, va? Så låt invandrarna komma, låt dem leva helt fritt mitt ibland oss sådär. Och så efter ett år så ser vi, jaha, är det så att de då fortfarande försöker stå och prata med människor i busskön, då ser vi att nej, det här går verkligen inte. Det viktigaste är väl att de får någon typ av sån här dekal, alltså typ sån dekal man har när man övningskör. Mm. Alltså att man är övningskör, att man har någon, att man kanske någon lapp där det står övningssvensk. Det är mycket, mycket bra idé. Varför inte utveckla? Måste det vara så krångligt? Alltså, övningskör, det är lite långt. Kan man inte bara ha en gul stjärna på rockslag? Så ser man ju... Ja, men då ser man så snabbt, va? Att det här, han ska vara lite försiktig med. För nu kommer det rätta jag fram här. Ja. Jag tycker att man ska lära dem klädkod, va? Att kommer du hit så ska du ha 3/4 shorts och foppa tofflar. Annars får du stanna. Va? Ja.